en man mot faderns eller moderns vilja, antingen som äkta man, hon kunde alltså gå och gifta sig utan att föräldrarna har godkänt det, eller i lömskaläge, att de bara ligger med varandra, så var det upp till föräldrarna att avgöra om de ville förlåta flickan eller göra henne arvlös. Och det låter väl kanske hårt att föräldrarna kan göra henne arvlös för att hon har valt en karl själv. Men när man ser till hela det här, håller på att säga, om äktenskapet och arvet som så viktigt, så är ju inte den inställningen så konstig. Däremot så tycker jag i alla fall att det är trevligt då här att det är upp till föräldrarna, att ingen annan skulle döma henne, utan det var föräldrarna själva som fick avgöra om de skulle förlåta henne och ge henne ett arv eller om de gjorde henne arvslös. Så att det är ju alltså väldigt mycket kvinnans sexualitet som hela tiden ska regleras i jordelivet. Och till otukt så räknas vissa även det här med varianten inom äktenskapet. Det kunde ju vara, som jag sa, en synd även om man hade sex med sin maka, om man gjorde det på fel sätt. Man fick till exempel inte ha sex under kyrkliga högtider. Man fick inte ha sex under fastan, och det vet ni, det är 40 dagar före påsk skulle man avhålla sig. 3 veckor före jul skulle man avhålla sig. Aldrig på en söndag. Inte under kvinnans menstruation, och så vidare. Birgittas make Ulf, hon beskriver väldigt många döda själar som döms efter döden. Ulf, han dömdes väldigt milt. En av sakerna han fick beröm för var att han hade avhållit sig från sin hustru under hennes graviditeter. Så att där var de duktiga. Men tillbaka till de här botböckerna. Samlagsställningen spelar in. Missionärsställningen skulle det vara. Att ta sin hustru bakifrån på hundars vis. 10-40 dagars botgöring. Så jag menar, det är ändå inte så mycket. För jag menar, om ni tänker 10-40 dagar, så ska ni få perspektivet analt samlag 4-10 år. Oralsex 3-4 år. Och att det var så mycket värre med anal och oral sex är ju sannolikt för att då blir man inte gravid. Så då har man ju även det här, då har man sex utan viljan att skaffa barn. Och då är ju det fel. Man ska ju ha sex för att man vill få barn. Det är ju graviditeten som är syftet med akten. Men sen ska jag väl också verkligen betona att det här är vad de här botböckerna säger. Att jag säger inte att det här verkligen tillämpades fullt ut. Det vet vi ju ingenting om. Vi vet inte hur... Jag menar, vikten var ju även då absolut sekretess. Jag menar, viktfäderna förde ju ingen statistik över vad folk bekände under vikten. Så vi vet ju ingenting om i vilken utsträckning man utövade oralsex. I vilken utsträckning man gick till prästen och erkände det. Och i vilken utsträckning man sedan fastade 3 år varje gång man hade gjort det. Det säger